Åt vilket håll? Jag tror det är hit bort. Okej. Okay. Jag har ingen aning, men jag tror det. Ja. Och så går man ner här. Det ligger ju att... Ja, men det kanske kan stämma. Ska vi se. Eller inte. För Dingos shop ligger väl hitåt. Ja. För där har jag varit. Ja, precis. Här är Dingos shop. Det ska finnas någon typ man åker... Riffield? Nej. Jo, men jag tror... var ligger Riffield någonstans? Jag såg bara en skylt med det. Utlandsväg Riffield. Då är det hitåt. Det kan vara hitåt. Men det heter ju inte Riffield. Vad heter det? Errafon. Men jag tror man åker igenom Riffield, tror jag. Jaha. Oh, let's go då. Vi åker och kollar. Ja, visst. Man måste ha varsin. Yeah. Varför åker vi minecart nu för? ja, men vänta. Här finns en skylt. Errafon. Jaha. Det där blir minecart. Errafon, ja. Titta. Jag vet, fast jag inte vet. Det här borta är skilt också. Errafon. Till vänster då. Får man fluga här verkligen? Vänner. Nu har vi gjort en till olaglig grej. Okej, vi åker Minecraft här uppe då. Klippar vi hit så här bara. Nu är vi på väg. Jag tar med vingarna också så inte kan se den här videon och så blir nej, det blir... Så får man nästan så här bounty på sig i Earth, bara för att man hade vingar på sig. Du får vänta, Uke. Ja, jag vet. Vad konstigt, det känns inte kunna bihoppa. Okej. Okay. Kör. Nu. Alltså, kommer Creeper. Okej, okay, jag väntar igen då. Nej! Min Minecraft. Hej då, Jocke. Nej! Nej! Man ser att vi är vana att åka Minecraft. Ja. Oh, det var klint. Okej, kan jag gå och pissa nu eller? Nu. Och hjälp, vad nära du var med helt plötsligt. Ja, hur åkte du så långsamt? Okej. Ja, okej, jag går och pissa då. Skydda mig. Ja. Åh, nej. Vad kommer hända med Robban nu? Okej. Nej. Åh, vad som händer? Men om jag kan få... Vad är det? Rithills? Jag får locka han. Jag tror det är hit då. What? Här står sen så... Och sen
Så sen tror jag inte det ska vara några fler rödljus, va? Nu tror jag det ska vara klint. Hur fan är jag åkt långsammare? Lite med programmering och sånt. Just det. Har det gått bra eller? Ja, jag gjorde typ färdigt första spel. Inget långt spel, men... Vad var det för något då? Det var den raketen med dina rapor. Ja, ah, just det. Fan, vad nice. Jag skulle kunna skicka spelet till dig så kunde du testa det nu med oss. Ja, visst. Oj, oh, jag tänkte inte på att det där var något hinder. Fan, jag ska ju gå pro på det här spelet. Ja, yeah, speedrunner. Boom. Yeah. Kan man landa hur hårt man vill? Ja. Fuck. Okej. Okay. Jag kanske borde klara spelet innan jag speedrunner. Oh. Sista banan kan vara lite svår. Jag ville ha en bana i slutet för att plåga människor. Shit. Okej. Okay. Jag blev lite för kax. Oh, what? Okay, det här var kanske svårt, för det var den här banan som Måns hade mest problem på också. Nej. Så. Ska vi bara landa den säkert också. Boom. Hey. Okej, vart ska jag? Där ska jag. Holy shit. Okej. Okay. Ska vi se. De åker. Okej. Okay. Där får du bara tajma in det i en bra... Oh, fuck! Hur högt du åkte här nu? Okej. Hur fan har jag gjort det? Jag har redan glömt på. Alltså, okej, nu förstår jag. De staplarna går inte i samma speed, så det... Jag hade ju speedrun! Så är det. Det klarade spelet. Let's fucking go. Men jag tror vi har svängt nu i alla fall, så det är nog inte så långt på till FIFA. Nice. Hej! Fan. Jag är redan mätt. Ja, en skylt. Inga lightrus ännu. Har du tagit av den? Ja. Okej. Okay. Kanske har snipers här uppe vid hustaken. Man vet aldrig alltså. Vad ser man den här linjen med en lightrus då? Fick man ha Elytra ända sedan innan? Vet inte. För då kunde väl lika gärna flyga dit. Jag vet inte. Man är så van vid att man kan så här spamma Elytra för att så här hoppa, du vet.
Jag har aldrig varit där, så jag vill kolla lite vad det är för något. Mm. Jag håller bara en grotta. Okej. Okay. Ska vi se. Där är det tornet jag byggde. Ja, just det. Och sen så här borta ser det ut som att de har utökat. När jag var... Vad fan leder det här då? De har bara ett system. Ja, det är som vårt. Det är bara går. Ja. Allt och inget shoppen. Vänta, va? Det här är ju Marcus shop, ja. Hur fan kommer jag hit? Ja, det är en järnvägs. Storgatan. Okej. Okay. Vem äger de här då? Det är en random... Nej, vad fan är det här? Det är en random workbench mitt på väggen på huset. Va? Ja, där, what the fuck? Vad är det här för något? Ja, de kör lite flex med diamantblockarna. Ja, verkligen. Eller vad fan, vad drygt det är att man inte kan behoppa. Kan det vara sån här stor hamngrej där man har typ så här stora containrar kanske? Ja, kan det vara. Oj, ja, nej. Okej, det finns en uppgång här. Jag vill se vad detta är för hus här borta. Ja, vi gick åt något annat håll tror jag. Nej, jag har fått vara här vid båt hamngrejen. Vi vet inte ens vad det är. Holy gang. Är det Danne som bygger? Ja, här var ju bara jättelite högt. Ska vi se. Ett spel kostar ett diamantblock. What? Va? Här är man rik alltså. Här kan man inte spela om man är fattig. Nej. Jag vet inte, ett spel kostar 9 diamanter varje gång. Var är du någonstans? Jag gick åt... ja, vart gick jag? Gick du mot de här typ marknadsstället eller? Nej, jag gick mot beaconen. Okej. Okay. Alltså från båtstället. Så kan man... Ja, där jag såg det hoppa. Ja. Det här har jag inte sett. Shit, det var ju coolt hus. Det här påminner mig om ett hus som jag... Det här var riktigt snyggt. Ja, jag känner igen det här huset. Jag vet inte varför. Jag tänkte först att det var Nickeloppan som hade byggt, men... Det känns ändå lite typ... Matte. Jag har ingen aning, inte rätt. Min gissning är nog antingen Nickeloppan eller Matte. Vi ser nu på. Ja, väldigt kul. Ja. Frågan är, jag tror det kan vara här borta jag skrev de där skyltarna. Jag vill se om de finns. För mig det var här för. Vad fan gjorde du här borta? Jag vet inte. Jag stod här. Kraften var AK här när han väntade på miniflur. Skulle klicka på hans tv-knapp i Osirio. Jag väntade snart 30 minuter. Jag hade lika gärna kunnat ta railen. Närmare eftertanke så väljer jag railen istället. Fan, det var en dag efter julafton.